Ja, vi ska fortsätta prata om cannabis som används i medicinskt syfte. För en tid sedan så träffade jag Andreas Törn och han har nu som en av två fått licens att använda det här för att lindra sin värk. Och det handlar alltså om cannabis i medicinskt syfte. Tidigare så blev han, gjorde polisen en razzia hemma hos honom när han odlade i källaren och han dömdes i rätten. Men nu som sagt så får han prova på licens. Här är han, ni ska få möta honom. Ja, välkommen hit Andreas Törn som är en av de första. Det är två personer som nu har fått licens eller tillåtelse att använda medicinsk cannabis. Du har varit förlamad efter en olycka sedan du var 15 år gammal. Mm. Och det har inneburit, vad jag förstår, väldigt mycket smärta i ditt liv. Ja, det kan man säga. Har du inte fått den här cannabisen än? Vi ska prata om vad den egentligen heter, medicinska behandlingen. Hur mår du nu när du sitter med smärta? Nej, nu är jag väl lite... Alltså, nu har jag levt med den här smärten i snart 2 år. Det var 2 år sedan jag slutade använda cannabis. Så att, mm. Och det har ju eskalerat och blivit mycket värre med åren som har gått nu igen. Och nu är det ju, nu är jag trött och sliten, kan man säga. Om du skulle förklara för personer som inte lever med smärta, hur påverkas man av det? Nej, alltså, smärtan tar ju fram den sämsta personligheten igen, liksom, både fysiskt och psykiskt. Man orkar liksom inte med vardagen på samma sätt. Man blir inte trevlig att vara med. Nej, det blir man verkligen inte. Och det tar liksom mudden av familjelivet och vardagen i sig. Liksom. Mm. Och sen är det ju, vissa dagar är det bättre, vissa dagar är det väldigt illa. Och då blir det inte mycket gjort. Liksom. Var har du smärta någonstans i? Alltså jag har ju förlamat från bröstvårtan och neråt. Och har ju nervsmärtor hela kroppen, så att säga. Mm. Så det, jag upplever det mest i bål och rygg och Mm. Det blir inget trevligt att vara med, men du är gift och har barn och det påverkar ju naturligtvis de som är närmast som ser dig varje dag. Ja, det gör det. Det är de som får lida för MS. Så. Du har provat väldigt många olika typer av smärtlindring genom åren. Ja, de flesta skulle jag vilja påstå. Och ingenting har hjälpt, vad jag förstår det ordentligt. Nej, alltså jag var skadad 23 år och jag började i min... söka liksom hjälp för 22 år sedan. Något år efter skadan så började liksom bli värre hela tiden med smärtan. Så under åren har jag försökt att medicinera med de läkemedel som finns som har varit tillgängliga. Du sa att jag har varit biverkningar, ganska svåra biverkningar. Och jag har varit väldigt hög på den där smärtlindringen jag har haft. Ja, jag har problem med att inte kunna dosera ordentligt för att jag blir lätt påverkad av både av alkohol och mediciner. Men du, sen så är ju nu historien känd om att du började odla cannabis. Och vad var det som gjorde att du upptäckte att det här fungerade? Nej, men det blev en punkt i livet när jag kände att den här smärtan tog över och det blev för mycket. Och när jag fick min dotter där 2010 så fanns det liksom inte, det fanns inget utrymme kvar för att både leva familjelivet och ha alla de här smärtorna som jag hade det. Så då hamnade jag i en depression och blev medicinerad från det. Och när jag kom ur den depressionen sen, då kände jag att nu måste jag göra någonting. Radikalt? Jag måste hitta på någonting för att kunna få en vardag igen. Och kunna ta hand om min familj och mitt barn och den delen. Så då fick jag remiss till smärtkliniken och där kunde man ju se att jag hade gjort alla behandlingar som går att göra i stort sett och det fanns bara metadon kvar att prova. Och eftersom jag vet att det inte fungerar med morfinläkemedlet med mig så kände jag bara att nu måste jag göra någonting, jag måste hitta på någonting annat. Alltså, jag är väldigt intresserad av alternativ medicin överhuvudtaget och alltid varit det när det kommer till allt som har växtbaserade örter och alla sådana saker. Jag försöker leva ett så hälsosamt liv som möjligt. Så då började jag googla, helt enkelt. Och jag vet inte, på av en slump så kom jag in på någon sida där andra ryggmärgsskadade män hade provat just den här typen av cannabis som jag nu har fått utskriven. Jag har haft mycket goda resultat just på nervsmärta och den stora fördelen är att man inte skulle då bli påverkad.
Men du började med att du tog reda på vilken typ av planta man skulle använda. Ja. Vi har ju bilder på den här cannabisplantan som nästan alla människor känner igen. Och den är väldigt laddad därför att det här är narkotikapreparat och det är olagligt i Sverige. Mm. Men du började odla i källaren en viss typ av cannabis, var det så? Ja, den här typen som jag odlar är den jag har fått utskriven på recept. Och den har ju det här smärtstillande och cannabinoiden THC som är det du behöver på också. Mm. Men den har även CBD som liksom motarbetar den här effekten av THC. Så att man får smärtlinjen men du slipper bli påverkad. Men kanske det är många som ser framför sig att du satt hemma och rökte på. Ja, för att bli av med smärtan. Jag kan tänka mig att man beredde göra allting för att bli av med sån smärta. Men det var inte så du gjorde. Nej, det var inte så jag gjorde. Jag läste på ordentligt. Alltså, vi pratade om flera års tid från det att fröet började gro tills jag hade färdigodlat material. Och under den tiden så lärde jag mig väldigt mycket och tog reda på hur man kan det bäst och hälsan. Mest hur gjorde du det? Du tog dem och skördade din planta? Ja, jag skördade och torkade och sen kokade jag upp det tillsammans med kokosolja för att eftersom cannabis är ju fettlösligt så hoppar det liksom över i kokosoljan. Och så använder jag det i antingen äter det rent eller hade det i kaffet oftast. Vad hände med dig då när du började med det? Nej, men det började med att efter ett tag så började jag märka att det hade effekt. Att jag kände att jag hade mindre smärta och mindre spasticitet. Och började känna mig bättre i kroppen helt enkelt. Mm. Första gången så hade jag odlat en planta så jag hade liksom inte så mycket material att röra med. För att jag var ju väldigt skeptisk när jag började att det skulle hjälpa överhuvudtaget. Så jag fick ta lite försiktigt i början med dosering och sånt. Men sen när jag märkte hur väl det funkar så då borde jag upp fler plantor helt enkelt. Så då hade du fullt med plantor? Jag hade tre plantor. Tre plantor. Åt gången. Men det är olagligt och polisen kom och gjorde razzia eller gjorde beslag ska vi säga. Ja, ja. Jag hade använt då nästan i ett och ett halvt, nästan två år. Mm. Års tid hade jag. Det här rullade, så att säga. Hur kände du då? För då var du istället anmäld för brott. Nej, men det var ju såklart jobbigt för alla. Jag hade ju ett halvår innan försökt, eftersom jag hela tiden pratade med min läkare om det här. Han har ju varit med på vägen, så att säga. Jag har berättat från dag ett hur bra det har funkat. Han har antecknat i journaler och sånt också. Vi hade ju försökt då att hitta ett lagligt alternativ just för att slippa att det skulle bli så här. Att jag skulle åka dit, men nu gjorde jag det i alla fall. Och det blev dom i tingsrätten. Mm. Och domen blev då? Jag först blev vi friade i tingsrätten. Eftersom de ansåg att jag hade uttömt de möjligheter jag hade för att hitta ett lagligt alternativ helt enkelt. Och att det befann mig i någon slags nöd som skulle på något sätt rättfärdiga till. Men det överklagades? Ja, det överklagades till hovrätten. Och där blev den fällande då? Där blev jag fälld, ja. Men till slut så kom då det här överraskande beskedet, för det måste det väl ändå ha varit för dig? Ja, det var ju alltså, jag skickade in den här ansökan för ett och ett halvt år sedan. Till Läkemedelsverket för att ansöka om det här. Och det var ju då nästan ett halvår efter att det hade uppdagats min historia. Och sen dess har ju vi hållit på och skickat in yttranden och skickat in. Du har varit ihärdig helt enkelt. Ja, vi har kämpat med det här till dagligen. Jag tänker så här, vanliga människor som får smärta så blir man ju bara så här, man blir irriterad, man står inte ut. Och du har levt med det så många år. Och jag tänker, hur har du ändå stått ut och samtidigt fightat som du har gjort? Nej, men nu var det ganska enkelt. Det som innan jag började med cannabis så visste jag inte att det fanns någonting som kunde hjälpa mig. Sen hittade jag någonting som hjälpte mig och det hjälpte mig väldigt drastiskt. Jag fick ett helt annat liv av under de här två åren. Så då var det ganska lätt att ha ett mål liksom. Ja, jag visste ju att det finns någonting som hjälper mig och det är bara att hitta ett sätt att använda det igen. Sen att det tog så lite lång tid, det var väl tråkigt, eller är ju tråkigt. För det är två år som du har varit utan. Ja, som jag har lidit i onödan helt enkelt. Nu är det några veckor kvar, tror du? Ja, någon vecka hoppas vi på. Någon vecka, och så får du ta det igen. Och då blir ditt liv helt... Jag hoppas på det i alla fall. Nu skulle jag efterlikna det jag själv odlade väldigt mycket. Så att
Så att jag hoppas att det funkar lika bra som... Ja, spännande. Man kan väl säga att det är fortfarande väldigt restriktivt. Det är du och en kvinna också som har fått licens på det här och får det här preparatet. Men vi får följa dig och se hur du mår sen när du får ditt preparat. En av dem som har slagits mycket för dig, han sitter själv i rullstol efter en olycka. Och han är läkare och välkänd. Och det är Claes Hultling. Han finns här och ni ska få höra på honom. Jag har också bjudit in professor Fred Nyberg som bland annat tittar på biologisk beroendeforskning. Som tittar på just vad som händer när man använder den här typen av preparat som cannabis.